Programmet presenteras av dinvinguide.se och Sweden Wine Club. Hej, Charlotta Bergen heter jag. Jag är 25 år gammal och jobbar som bartender på Svartengrens som ligger på Tulegatan 24 här i Stockholm. Vi är en köttkrog som jobbar med svenska slakterier och en säsongsbetonad meny som möjligt. Även i baren gillar vi att arbeta med det som finns tillgängligt. Ja, men idag befinner jag mig här på Tweed i Gamla stan och ska blanda en drink som jag kallar för Monkey's Wrench. Till den så kommer jag behöva en gin, en söt vermouth, ett sötningsmedel och en bitters. Man kan säga att det är som en martini fast en sötare sådan och lite, en ganska stiff drink. Jag kommer använda mig av Monkey 47, en tysk gin. Och jag kommer använda mig av Antica Formula, en söt italiensk vermouth. Jag använder mig av Monkey 47 för att det är en väldigt komplex gin med mycket örtiga inslag, smak av tall och härlig lime zest. Kryddig sådan. Och precis som namnet så avslöjar den lite att den har 47 ingredienser. Och förutom enbär då såklart så är det både lingon, sex sorters peppar och bland annat gran i den som vi kommer återknyta till om en liten stund. Gå vidare på vermouthen. Använd mig antika formula. Äldsta vermouthen i världen. Väldigt djup smak. Mycket röda bär. Russin. Och en ganska härlig bitter eftersmak. Och så kommer vi använda ta lite bitters. Perans bitters. Också väldigt smakrik men ganska mild och kommer hjälpa till att knyta ihop alla smakerna härligt i slutet sen. Som sötningsmedel i den här så har jag ett granskottssirap. Och är det säsong så kan man lätt göra det själv. Man går bara ut i vårvädret och plockar lite granskott. Sen så kokar man det med sockerlager så låter man det stå och götta till sig lite. Är det inte säsong riktigt än så kan man göra som jag och köpa lite granskottssirap i någon finare delikatessaffär eller någon mataffär. Ta två barskedar av den. Rör upp det lite. Sen ska vi då röra ihop det här med Ladis. Det blir kall och göttig. Sen tar man sitt finaste glas. Ställer man det där. Så tar man sådär. Sen tar man en liten citronzest och så zestar man den över. Och gillar man lite zestigare drinkar, vilket jag gör, så slänger man också i den där. Och där har vi den. Monkey's Wrench.